back in business. Nu är jag tillbaka igen. Nu är vi... Det här då var... Kan jag inte andas riktigt. Vad är det där? Vad gör du? Vad gör du för någonting? Han håller på att knäppa något konstigt jävla panorama. Jag vill inte vara med. Jag vill inte vara med! Nu blir det Ja, det var ju för att du har ju zoomat för mycket. Det går ju inte. Förstår du väl? Ja. Va? Du får inte få zooma någonting alls. Vänta, hur gjorde du nu då? Vad gjorde du? Hur gjorde du? Men du kan ju inte knäppa på dig själv eller? Vad har det varit för någonting? Kanske mer för nästa på din telefon än vad jag jobbar med. Ska vi se. Nej, det går inte att filma det. Nej, det gör inte. Nej, han går inte. Man kan inte höra på vad han visar. Och alla är. Man får gå och sova. Jo, så är det nog. Ja, ikväll hade vi en janta här. En kompis, Matilda. Och det första av det att ungen kräktes uppe på toan våran. Ja, rökningsskada, allvarligt personer i din omgivning. Men det skiter jag i. För jag ska röka i alla fall. Vad är det? Nu är det så här. Ta lite kaffe. Och tända en cigarett. Sen tänkte jag spola med kontoret. Och du förstår, jänta börjar frysa. Ja, hon börjar frysa, förstår du. Och förstår du det? Att de kräktes på huset vårat. Herregud vad äckligt. Och det var så äckligt så jag visste inte vad jag ska hem. Så fort jag elak. Och tänkte den här mörkvärdet att hon inte kan gå hem när hon blir sjuk. Tänk om jag får mig att sjuka. Då dör jag. Jag hade alldeles nyss. Så är den i alla fall. Bara så jag vet det. Det är inte något gott att röka. Alltså, jag undrar. Så förundrar om det var det nu då jag tänkte. Jag tänkte nog inte alls jag. Nej. Det var det nu då. Undrar om flundran är rund. Jo, så var det nog. Jag tänkte. Undrar om flundran är rund. Och jag tror att den kan vara rund. Ja, någon gång ibland då är ena rund fast hon är platt. Ja, jag vet nog det. Ja. Jag förstår det. Peter nästan också. Det är inte bra. Inte inför folket. Nej, ska man inte höra. Nej, vad säger jag vet det? Vad säger jag vet det? Så säger jag inte koket. Jag mycket rycker. Jag är gammal. Gammal, skitgammal är jag. Jag blir inte yngre heller. Nej, jag kan fortfarande vara gammal som jag är imorgon. Eller nästa år, då blir jag gammal. Ska bara veta hur gammal jag blir då. Ja, flera år gammal. Imorgon ska jag jobba ända till 5:00. Och vet du gudars, det kommer bli besvärligt för huvudet. Det blir det. Det är ganska roligt då. Fast jobbigt. Ja, säger ni nu i alla fall. Säger ni nu. Ja. Det är ganska så roligt att jobba vid gamtanten och farbrödern. För de är så gulligt. De är gulligt då. Ja, riktigt gulligt, fast det kommer vara jobbigt ibland ändå. Men de är snälla och gulligt, de flesta är allihop är gulligt. Det är ju så, alltså, annars har man då aldrig jobbat där. Men man måste ha penningar så man kan betala räkningar. Säger ju, ni förstår ju det va? Ja, det måste ju alla göra, betala räkningar.
vet du vad jag skulle vilja ha då? Jag skulle vilja ha en häst. Ja, jag kommer på det där liksom grott inne uppe i sågspånen. Ja, en häst. Det skulle vara ganska kul, tycker jag. Nu är jag nästan allvarlig. Ja då. Jag bara gror henne och snart det kommer en. Alltså du vet henne, jag har ju bara en hjärncell. Och de förstår att den är ju väldigt överbelastad. Ja då. Det är och det värsta är, förstår ni, att hjärncell man har i huvudet, de behöver man jätteväl alltså. För det är nästan omöjligt att göra någonting utan hjärnceller och signalsubstanser som jag har dåligt av. Ja, jättedåligt. Det är serotonin i hjärnan. Det är därför jag mår så dåligt. Ja, det är därför. Så jag måste äta mer medicin så att jag får bli bra. Ja, det är viktiga saker där. Ja. Ja, det är det. Det lovar jag. Det är alldeles sant, det förstår ni. Ja då förstår du, den kaffe är äckligt så hemskt för det är alldeles blaskigt och alldeles kallt. Och det går inte att dricka med mycket och ja, så är det. Ja, det blir nu. Nu har jag spelat in 6 minuter och 52 sekunder och jag har inte dött än. Nej, jag har inte dött än. Nej, jag har inte dött än. Det är besvärligt att röka. Man ska göra sig innan med näsan. Sen låter jag så himla konstig med rösten. Gör jag. Ja då, det gör jag. Ja, så har jag testat en skithäftigt med telefon. Man kan beama över. Man bara ta vid baksidan på en annan telefon. På Kims telefon. Så då bara skickar man allt vad man vill med. Det är som typ skitbra. Ja, det är ju så bra så att man vet inte vad man ska göra. Herregud, 150 megabyte. Och herregud, 7 minuter och 40-50. Ja, nu stänger jag då i alla fall.